Hej och välkomna tillbaka till min kanal och en ny vlogg. Det hörs lite mycket här nu i badrummet för jag har öppnat fönstret. Så man hör alla bilar. Man kör utanför. Jag har sovit lite längre idag. Eller jag har inte direkt sovit. Jag har mest legat i sängen med ögonen stängda och hoppas på att jag skulle somna. Men jag är inne i en period nu igen när jag inte sover. Yay! Så jag är så sjukt trött och det är så svårt att komma upp på morgonen. Jag vet inte riktigt vad det är för väder idag. Tittar jag ut genom detta fönster så är det mulet. Och ja, börjar nu regna snart. Tittar jag ut genom det fönstret där så är det skinande sol. Jag och Sebbe tänkte nämligen åka in till stan och gå på lite after work ikväll. Men om det regnar och är astråkigt väder så kanske vi skippar det. Min frukost idag är lite spännande. Knäckebröd och en kaka. Yay! Jag bakade igår, alltså jag bakade alldeles för sent. Och så är det så här en cheesecake och den skulle ju stå i frysen i 3-4 timmar så... När den var färdig så var ju klockan typ 11. Och nu har jag ju bakat den så nu får man ju äta den. Men den blev alltså skitgod. Men man kan bara äta en liten bit för att den är väldigt, väldigt mäktig. Det är fredag idag och vi ska ju hämta maten som jag har månadshandlat imorgon. Så det är lite tomt i skafferiet och kylskåpet. Mitt bröd är slut. Därav knäckebrödet. Så idag får vi ta av det som finns helt enkelt. Sebbe skulle komma hem vid lunch idag. Och så skulle han jobba sina sista timmar hemifrån. Så jag tänkte att jag bara ska gå på en liten promenad innan han kommer hem. Det blev ingen promenad för mig. För nu när jag skulle ta fram mina nycklar så kom jag på att igår så la jag mina nycklar i Sebbes ryggsäck. När vi var och handlade. Och han har ju ryggsäcken med sig nu. Så jag har inga nycklar. Ja. Yeah. Jag kan visa er kläderna som jag har köpt på H&M istället. Jag har faktiskt redan varit duktig och hängt in kläderna i garderoben. Här är det ena plagget. Det här är en sån här ribbad bodysuit. Se om ni kan se här kanske. Alltså jag såg faktiskt någon på TikTok som hade köpt en sån här. Och jag tyckte det såg så himla bekvämt ut att ha på sig en sån här i sommar. Och slänga över en sån här linneskjorta. Den här köpte jag också. Så är det liksom, det är svalt, det är bekvämt. Man är ändå lite skyddad från solen med den här. Jag tänkte att det var den perfekta outfiten för en varm sommardag. Jag köpte även ett par shorts. Alltså jag har inga shorts som passar mig. Tror jag inte. Och alla shortsen som jag vet inte ens om jag har kvar dem. Alltså jag har nog gjort av mig med dem. För de shortsen som jag hade innan, det är sådana shorts som jag har haft sedan jag var typ 10-12 år gammal. Och det är sådana här alltså askorta shorts. Ni vet att det var modernt med det förr. Alltså shortsen gick typ här. Och jag tycker det är så fult. Tyckte inte det då. Men nu för tiden, jag tycker verkligen det är jättefult. Jag tycker det är snyggare med ett par shorts som går lite längre ner på benen. Jag var lite så här orolig när jag köpte shortsen. För alltså jag vet aldrig vad jag ska ta för storlek i H&M's byxor och sånt här. För att alltså det skiljer sig så himla mycket. Så mina så här asstyva och jättetajta så här fake skinn. Byxor, de har ju storlek 44. Sen så för ett tag som var jag inne på H&M och skulle prova massa jeans som var typ som dessa. Då testade jag alla 46 och ingen av dem passar. Sen har jag några i storlek 46 här hemma som är alldeles för stora för mig. Så jag vet aldrig vad jag ska ta för storlek på H&M. Men ja, jag tog de här i storlek 48 och
och de passar bra. Alltså de är ju såna här som töjer sig, så när jag har haft på mig dem ett tag så kommer de vara lite stora. Och de är väldigt, väldigt stora i benen. Men ja, jag skulle vilja att de liksom så här satt tajtare över låren, men det är helt omöjligt. Då får jag sy in dem själv på någon jävla vänster. Men ja, alltså de satt ändå helt okej, de var sköna. Och jag känner verkligen att jag behöver något sånt här i sommar. Sen anledningen till att jag gjorde beställningen på H&M, det var för att vi ska på student och jag har ingen klänning att ha på mig. Så jag beställde den här och jag berättade i den vlogg, jag testade klänningar på Lindex och alla så hemska ut, jag såg ut som en jävla kärring. Alltså allting var så himla stort förutom över så här. Alltså jag är jättebred här precis vid bröstkorgen är det väl. Det är liksom mitt bredaste ställe på hela kroppen. Och det är ett jättedumt ställe att vara bred på när man är kvinna. När det kommer till kläder och sånt här. För att då behöver man ha en så pass stor storlek. Att allting blir alldeles för stort på alla andra ställen. Och det var fallet på Lindex. Alltså allting såg hemskt ut. Det är alltså, nej. Så jag beställde den här klänningen och liksom bara så här hoppades på att jag hoppas på att den kommer vara fin och att den kommer passa. Ja, alltså jag tyckte mönstret var jättefint. Den är så här beige och så är där ja, med lite blommor på, lite lila, lite ljusrosa. Väldigt fin så här sommarklänning. Men den här var jättefin på. Och den passade bra. Jag gillar den jättemycket och så här sval och skön. Och den här kommer jag ju kunna ha på mig alltså till vardags också. Jag tycker det är ganska viktigt när jag köper kläder att även fast jag köper någonting, nu köpte jag ju den här för att jag vill vara fin klädd och ska på student, men även fast det är till den dagen så vill jag ju ändå att klänningen liksom ska vara brukbar varje dag. Så att den liksom inte är obekväm eller är jobbig att ha på sig till vardags, alltså ni fattar. Men den här är ju supersimpel och enkel. Eftersom maten ska hämtas imorgon så behöver jag bara städa ur kylskåpet lite, göra lite plats och sånt här. Se om där är någonting gammalt som ska slängas och sånt här. Så då var det mer plats i kylskåpet. Jag tycker om att rensa ut så här innan. Eventuellt städa kylskåpet, nu var det inte skitigt där inne. Men om det är det så gillar jag att städa. Så att det bara är liksom all plats som behövs. Det är rent och fräscht sen när man ska sätta in de nya varorna. För de nya varorna kommer ju ändå stå där liksom en månad. Så att jag tycker det är skönt att ha gjort det innan. Jag har tänkt göra lite ändringar på min kanal. För att just nu så känner jag att för min del att det har blivit lite så här. Alltså inte tråkigt men lite tråkigt. Alltså jag filmar typ alla mina vloggar precis likadant. Det är typ aldrig någonting nytt när jag redigerar. Jag känner inte riktigt att jag kan göra någonting jättekreativt med det jag har filmat. Och alltså det känns bara som att jag gör samma sak dag ut och dag in. Och det är typ det värsta jag kan tänka mig. Jag klarar inte av liksom monotont arbete. Det är det tråkigaste jag vet. Jag kör den här månaden ut. Jag tror att det här blir den sista vloggen som ni ser som jag liksom har gjort på det här sättet. Men nu har jag testat på det. Det funkade för mig ett ganska bra tag liksom. Men när jag har gjort någonting för länge så blir det liksom bara tråkigt. Och då har jag väldigt svårt att fortsätta med saker. Så jag behöver lite förändring. Jag kommer göra så att det kommer inte bli 3 videos i veckan utan det kommer bli 2 videos. Ni kommer få en matvideo och sen så kommer ni få en vlogg. Och den här vloggen kommer ju då förhoppningsvis bli längre än mina vloggar nu. Jag har ju gjort så att jag bara vloggar liksom en dag. Och det är ganska svårt att få, alltså ibland funkar det men det beror på hur mycket jag pratar. Men det är ganska svårt att få ihop material på en dag som liksom kan bli en vlogg som är lite längre. Oftast blir det typ runt 20 minuter. Och
Vi alla är ju olika. Vissa av er tycker säkert att det är jättekul med vloggar som liksom är 20 minuter och sånt här. Men jag vet ju att jag själv, jag tycker det är lite kort. Alltså allting som är typ under 25 minuter tycker jag är lite kort. Oftast när jag vill se på en vlogg så vill jag att den ska vara typ runt 40 minuter. Ja, men så att det blir lite mer händelserikt. Och sen då också för mig att jag får lite mer... Att det blir lite mer kreativt för mig när jag sitter och redigerar. För just nu så kan jag inte göra så jättemycket kul med materialet jag har filmat. Och jag tycker att det är lite tråkigt. Jag vill ju inte ha tråkigt när jag sitter och redigerar. Utan jag vill ju att det ska vara roligt. Och det ska vara någonting som jag längtar efter. Att oh, nu har jag filmat det här och nu ska jag äntligen få sätta mig ner och redigera det. Det är så jag vill känna. Jag känner inte riktigt så just nu. Och då blir det mycket att jag skjuter upp på det jag ska göra. Och så gör jag det i sista minut. Och så blir det inte riktigt så bra som jag hade velat att det skulle bli. Så jag behöver lite nytt för att stimulera mina behov helt enkelt. Och sen så behöver jag lite mer tid. Just nu så känner jag mig väldigt, väldigt stressad med att jag ska hinna med allting jag ska göra. Jag har inte hur många timmar som helst på ett dygn. Jag har samma dygn som alla andra och jag har massa saker jag vill hinna med. Och jag liksom känner så här att på senaste tiden så har jag liksom så fått bortprioritera saker som jag inte vill bortprioritera. Typ som jag har fått skita i att gå ut och gå för att jag hinner inte, för att jag måste hinna med allt jobbrelaterat, och så vill jag inte ha det. Alltså liksom anledningen till att jag vill jobba som jag gör nu, det är ju för att jag ska kunna bestämma själv hur jag ska jobba och för att jag ska kunna prioritera saker som är viktigt för mig, exempelvis min hälsa. Och då blir det lite dumt att jag prioriterar bort det för att jag ska hinna med jobb som jag kan lägga upp på ett annat sätt så att jag faktiskt kan prioritera andra saker i mitt liv. Och det har blivit väldigt mycket så här på senaste tiden att jag inte riktigt så här har någon tid där jag där jag bara får vara. Och det, alltså det kanske låter lite konstigt om man så här inte alltså filmar sig själv och sånt här, men alltså jag har ändå gjort det här i så himla många år och det blir lite så att man har typ inget liv utanför att man vloggar. Och ibland, i vissa perioder kan det kännas lite jobbigt för mig. För då blir det liksom så, jag lever inte mitt liv för att jag ska leva livet. Utan jag lever mitt liv för att jag ska filma det. Och det är inte alltid jättebra. För att då tänker jag exempelvis inte som... Alltså då tänker jag så här, jag ska baka en kaka för att jag ska filma det. Inte att jag ska baka en kaka för att jag vill det. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Det kan bli lite så här dumt. När allting man gör i livet liksom går åt på att det ska bli material på YouTube eller på TikTok eller på Instagram. Och jag vill lite så här komma ifrån det. Jag vill ändå ha tid i veckan åt att göra saker som jag gör bara för att jag vill göra det och för jag tycker det är kul. Inte för att jag måste. Och sen så vill jag också komma ifrån det här med att jag vloggar saker för att jag måste och för att det ska bli bra material. Det vill jag komma ifrån, och så vill jag mer att det ska bli så här att jag vloggar saker som jag har velat göra, som jag tycker är kul. Och jag bara råkar filma de här grejerna istället för att de är planerade för att det ska bli en vlogg. Det är lite den balansen jag också vill försöka hitta, för att just nu är det inte så för mig och jag trivs inte så bra med det. Men jag tänkte att jag bara skulle berätta för er, för jag känner ändå att jag har en liten skyldighet att berätta vad som pågår till alla er som följer mig. Och ibland får jag frågor så här när jag har laddat upp typ 3 gånger i veckan och så gör jag inte det mer, så får jag ofta frågor varför det inte har kommit en video. Men nu vet ni i alla fall att det kommer bli 2 videos i veckan istället. Hej! Jag är här ute. Hej! Nu ska jag gå ut och gå min lilla runda. Hello. Can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Mona. I
reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know. Vi missar vår buss, men det var vår granne stoppade oss för att han ska tydligen flytta, så bara de undrar om vi ville köpa deras typ soffgrupp som de hade på balkongen. Så vi var bara inne hos dem och tittade på den. Nu ska jag ta SPF. Så vi ska nog köpa den av dem. Ja, det blir vettigt. Ja. Sen så, han är väl bra lite, han vill inte själva kosta. Nej. Pallar är svit, han köpte en ny kurs också. Ja, han hade byggt dem själv av pallar. Så, ja. Och det är så här specialbyggt till måtten till vår balkong liksom. Så det passar ju skitbra. Ja, vi ska bara mäta så att det går in. Men det gör det, jag tror vår ledare var i deras hållare. Ja, jag tror det. There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. It doesn't make it easy. The other piece of my heart. Vi är hemma igen. Alltså maten vi åt var jättegod. Mina sidor sånt så goda. Så kan det vara. Vi tänkte att vi skulle sitta här ute lite och blanda ihop någon gin. Det är väldigt behagligt nu för solen är ju inte, står liksom inte på. Ja, jag ska plocka upp en spya här, Siri. Det är säkert din. Nej, jag tror det är Sömmas. För här bara var en. Vi hade två krukor med så här plastväxter. Som jag fick av Hebbe. Men jag fick ta in dem nu. För att Siri äter upp dem. Det är inte bara levande växter hon tuggar på. Utan plast är också väldigt gott. Men jag hängde den här. Så jag tycker ändå det är ganska fint. Jag tycker om när man har så här. Mycket växter i ett badrum. Ser lite trevligare ut. Nu har vi gjort oss en drink. Sebbe dricker gin och grape tonic. Tog hela grape. Ja. Fy fan vad mycket det är de här glasen. Ja, alltså de är jättestora. Sen jag gjorde en P12. Nej. Så jag sa alltid P12. P2 till mig själv. Fast jag hade i. Nej. Ja. Nej. Fast jag hade i lite extra lime. Lime juice i. Nice. Och så var de här jättefina glasen. Som Sebbe fick när han fyllde 25. Lilla klätterapan. Selma ska. Selma dricker sprit. Åh, jag har fått rengöring i ögat. Satan vad det svider. Åh, vi har suttit ute på balkongen och lyssnat på musik. Väldigt länge. Klockan är snart 12 nu. Alltså jag är så trött för jag har inte sovit. Så nu hoppas jag att jag kan somna relativt snabbt i alla fall. Alltså vi har sån tur nu att våra grannar ska flytta och har utemöbler som liksom är exakta mått för balkongen. För de skulle ju flytta. Och det är lite tråkigt för att de är bra grannar för de så här, man hör aldrig dem och så här. Ni vet. Så är grannar som man vill ha. Som inte stör. Han hade byggt så här av lastpallar och grejer. Och det är typ någonting liknande. Vi hade tänkt att vi skulle bygga den sen. Men nu var det liksom redan färdigbyggt och sånt här. Så. Då är det skönt att vi slipper göra det. Och så är det liksom redan bra mått till vår balkong. Man märker på Selma att hon vill verkligen gå och lägga sig. För hon går runt och. Låter massa. Hon är trött. Ja, vi ska gå och lägga oss, jag lovar. Hon är trött på oss. Ja, det är oss. Trött på oss att vi låter. Spelar musik och är vakna. Ja. Jo.
Men det får bli allt för den här vloggen. Nästa vlogg blir ju då förhoppningsvis lite längre. Så jag hoppas att ni ska tycka om det. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i min nästa video. Hejdå.